Det är några där borta. De brukar ju vara det på somrarna. Ja, och man hör några fåglar som sjunger i bakgrunden också. Och det är två kilometers ägg här. Så vi trycker på dem. Ja, jag har precis gjort klart en challenge här. Går liksom 2 kilometer nu på sommaren. Det gör jag hur enkelt som helst. Det är därför jag liksom kläcker så många ägg nu. Ja, idag tänkte jag gå ut och spela lite Pokémon Go, så jag brukar göra. Och det brukar ju oftast vara i Billows park som jag brukar vara på. Eller vara i, jag vet inte hur man säger det. Men den här gången tänkte jag faktiskt spela på lite olika ställen. I området då som jag bor i. Så det blir ju kul det. Ja, den här promenadstigen brukar vi gå med Charlie. Men nu går jag själv och spelar Pokémon Go. Och här har vi nästa då. En dance bars på 946. Oj. Då ska vi göra ett enhandskast här. Eftersom att jag håller i iPaden samtidigt. Där missade jag. Missade. Trodde jag skulle få ett bra kast där. Men snälla rara. Vad du nu är för en Pokémon. Så, ja, inget bra kast där, men ska se om jag får den. Ja, på första kastet. Inte så mycket XP där, 100 XP bara. Den här har jag faktiskt fått som shiny en gång. Oj. Den här valen är ändå okej att ta. Ett nice throw. Ja, de här är ganska enkla att få nice throws på. Och även en great throw. Undrar mycket god så jag har till de här. Det är ju 400 som krävs. 104 så jag var inte i närheten. Ja, nu är även hästarna ute också i hagen. Det är några där borta. De brukar ju vara det på somrarna. Annars är det vid ett stall som finns här i området. Ja, och man hör några fåglar som sjunger i bakgrunden också. Då märker man att det är fint väder ute. Nej, men då är det dags att kläcka 2 stycken ägg då. Och det är 2 2-kilometers ägg här. Så vi trycker på dem. Vad kan vi få för spännande i det här? En liten utter. Sen kommer nästa. 2 stycken uttrar. Okej. Okay. Ja, det var väl... Nej, de här är ju inte så jätteroliga. Så, vi kommer nog slänga dem sen, skulle jag tro. Men jag har några fler ägg här, som ska kläckas snart också. Ja, jag har 2 stycken här som kläcks som... typ 800 meter. Så det är väldigt nära att de kläcks också. Ta en till sån här dance bars. Den hade 381. Väldigt mycket ultra eller väldigt mycket vanliga pokébollar hade jag nu. Jag har snurrat väldigt mycket pokestopp. Gotcha. Det var något uppdrag jag klarade av. Sen var det tomt här. Men det blir väl att jag får sätta igång en incens sen, skulle jag tro. Jag satte precis igång en incens. Och på bara typ 2-3 sekunder så dök det upp en. Och den här har jag väldigt svårt att uttala. Exatu. Men jag tror inte det är så den uttalas. Nu har vi tror jag där med Golden Rest efter den hade nästan 1900. Vilken ultraboll. Kan jag få den här på första kastet, tror vi? Vi får se. Det gjorde jag. Det var ju kanon det. Upp här. Och en Trapinch. Men hallå. Inte shiny dock. Men
Det är ändå en trapinch. Hallå, det är inte basket du spelar. Så. De ska stanna kvar i bollarna. Första kastet. Nej, ja, alltså det blev ju första kastet, men jag missade ju några bollar för den nickade ju hela tiden. Sen är ugglan. Den har jag i sig redan evolvat, men jag behöver ju fler godisar så jag kan evolva den vidare. Fick dig också. Ravlet var så fångad. Ja, det var inte så jättemycket godisar jag hade till den nu. Kan ta den här sista också. Så har jag fångat allting som finns här runt omkring. Åla. Det fångar jag också. Ja, och sen var det empty här. Och det här är en sån här hage som vi brukar släppa lös Charlie på också. Så han kan springa i. Och även hunden Simba som har varit med i några videos. Gillar ju att vara här också. Och det brukar även gå hästar här ibland, men nu är det lugnt. Nu går det inga här. Ja, jag har precis gjort klart en challenge här. Och det är An Alcala Adventure. Det är andra delen då jag är klar med då. Så, ska se vad vi får fånga för någonting. Ja, det var Alolan Marowak. Ingen shiny dock. Den här har jag fått som 100%are. Ja, nu fick jag inget bra kast. Och jag har även fotbollsplan nu. Jag kände att det blev väldigt varmt nu, så jag har gått en del. Så då fick jag ta mig hooden, men jag har den i väskan. Där klickar vi några fler ägg. De sista 2 km äggen som jag hade. En polyväg. Och nästa. En sån här liten groda. Froki, så heter den. Ibland glömmer jag av vad de heter. Så kolla äggen igen. Ja, nu har jag 3 stycken 10 km ägg. Men det är lite tag kvar innan de kläcks. Och sen har jag 2 stycken 5 km ägg. Som är rätt nära på att kläckas. Får se om jag gör det idag dock. Vi får se. Någonting som jag glömde göra var att slutföra uppdraget. Så vi ska se här. Claim reward. En charge TM och 500 stardust. Och 500 XP. Så är det lite snack här bara. Jag kan inte läsa det. Se vad nästa blir då. Då ska jag lägga power up på 5 stycken Pokémon. Eller en Pokémon 5 gånger räcker. Gå 2 km. Och ta en snapshot, alltså ta 3 bilder på en Pokémon. Så då kommer jag få de här belöningarna då. Ja, men det var ändå ganska lätta uppdrag också. Gå liksom 2 km nu på sommaren. Det gör jag hur enkelt som helst. Det är därför jag liksom kläcker så många ägg nu. För jag går så pass mycket. Nu har det faktiskt gått några dagar sedan sist jag filmade på den här videon. Eller några dagar sedan, det är nästan typ 2-3 veckor sedan. Det var den jag hittade, Slaking. Det här kan nog vara den mest ovanligaste Pokémon jag har hittat. Och jag har nog aldrig hittat en sån här i det vilda. Eller några gånger i det vilda. Men inte på film. Så den här tar jag ett Golden Rest på. Och en Ultra Ball. För den här kan nog vara väldigt svårfångad skulle jag tro. Ja, vad var det jag sa? Då kör vi till då. Jag har 67 stycken kvar.
Ja, och måsarna piper lite för jag är nära ett hav nu. Sådär, andra försöket. Det var ändå lyckat. Kolla om den här var bra. Nollstjärnig. Men det är ändå en slaking så jag behåller den tills dess. Och så snurrar vi ett pokestopp. Fick vi 5 pokebollar där och en ultraboll. Det tackar vi så mycket för. Ja, jag har inte gått så där jättelångt. Jag har bara gått, typ några meter bara, eller bara några steg. Men här hittar jag en ny då. Wimpod. Som bara hade 10. Vi kör ett hallon och en. Såklart så ska det lagga. Halloj. Men då testar vi då ändå. Inget bra kast där. Se om vi får den nu. Halloj. Jo, jag fick den. Även om det laggade lite. Nu till Pokédex. Ser ut som någon slags... Jag vet inte vad det är. Men man kan evolva den i alla fall. Det var insekt och vatten som den var. Lite bättre än nollstjärn i alla fall. Men det var ju min första nya så... Den sparar jag. Ja, nu skulle jag verkligen kunna säga att det är min turdag idag. Först hittade jag en Slaking. Och nu en Dragonite. Jag tror det var säkert 4 år sedan senast jag hittade en vild Dragonite. Då är frågan, ska jag använda Pineapple Berry? För då kommer jag få 20 godisar. Eller ska jag använda Golden? Jag testar första Pineapple Berry. Och sen tar jag Golden och den hoppar ut. Great throw. En. Nej. Då kör vi Golden då. För det hade varit väldigt roligt att jag får den här. Jag har inte fångat en sån här på väldigt länge. Denna snälla. Första Dragonite på väldigt länge. Så rymde den. Ja. Det var ju väldigt tråkigt det. Ja, jag gjorde glad ett uppdrag nu att jag skulle fånga lite olika Pokémon. Och det var den här jag ska fånga då, Charizard. Vi kör Golden. Och en Ultraball, för jag vill att den ska rymma som Dragonite. Sådär. Första försöket. Se om den här är trestjärnig. Åh, herregud. Den är ju nästan 100%. Så den här skärmmarkerar jag verkligen. Den där. Collect, ja det var någonting. Jag klarar det här. Oj, där kläcker vi ett ägg också. Det är mycket nu på samma gång. Ja. Kanske inte så jätterolig. Kan kolla vad den var. Tvåstjärnig. Vi slänger den här, för den här har jag så jättemycket av. Då får jag snurra mer pokestopp nu då. Nej, där fick jag inget. Ja, det är nog för jag kanske har fullt med ägg. Ja, men då får jag kläcka dem först. Så får jag fylla på mer sen.